En aprilmorgon 1941 hittar en lantbrukare Karin Boye död vid en sten. Hon har tagit sömnmedel, men kanske är det natten kyla som slutligen berövat henne livet. Karin Boyes väg genom livet verkar ha präglats av just rörelse, politiskt, intellektuellt och existentiellt. Boye föds år 1900 i en högborgerlig familj i Göteborg. Fadern hette Fritz Boye och blev med tiden vice verkställande direktör i försäkringsbolaget Brand Liv Svea, som hans far grundat. 1899 gifter Fritz sig med den 18 år yngre Signe Liljestrand. Året därefter föds Karin. Några år senare hennes bror Sven och därefter brodern Ulf. Karins bror Ulf Boye har beskrivit deras far som en gammaldags man med radikala idéer. Av modern Signe ärver Karin intresset för mystik och österländsk filosofi. Sista året i Uppsala går Boye med i Svenska Clarté-förbundet som bildats 1921 efter fransk förlaga. Förbundet är pacifistiskt, socialistiskt och uttalat antinazistiskt. En stor del av den svenska författarkåren ansluter sig till förbundet i en tid då nationella högervindar blåser starkt. 1927 blir Karin Boye medlem i Clartés redaktion. Spektrum förespråkade modernistiska ideal som omfattade både en tro på det moderna och rationella samhällsbygget och psykoanalytiska tankar om att konstnären måste söka sitt sanna uttryck i sitt eget fördolda själsliv. 1932 slutar Karin Boye i Spektrums redaktion och åker till Berlin för att själv gå i psykoanalys efter att ha drabbats av en svår depression. ...1940 kommer så en av Karin Boyes mest berömda prosaverk ut, Kallocain. Det är en dystopisk science fiction-roman om ett totalitärt samhälle som ständigt låter övervaka sina invånare. Titeln syftar på sanningsdrogen Kallocain, som bryter ner människornas motståndskraft och får dem att blotta sitt innersta. Tematiken om relationen mellan den totalitära staten och individens frihet är lika aktuell idag som då Boye under brinnande världskrig skrev Kallocain. Boken blir en stor succé i samtiden. 1934 kom den självbiografiska romanen Kris, som skildrar Karin Boyes år på Södra seminariet i Stockholm. Romanens huvudperson Malin Forst förälskar sig i kamraten Siv Lindvall. Många har tolkat inledningsraderna i dikten Ingenstans från samma år som ett uttryck för Boyes homosexualitet. Jag är sjuk av gift, jag är sjuk av en törst, till vilken naturen icke skapade någon dryck. Till en av den moderna lyrikens klassiker hör Boyes dikt Jag visst gör det ont ur samlingen För trädets skull. Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer
och det som stänger.